jag ska fixa en sån här... Äter du mat? Du dricker inte öl och sånt, men äter du mat? Ja, jag gör i ordning en sån här thai med ost och skinkor och lite gammalt. Så kan du äta det då? Ja, absolut. Jag har aldrig provat att säga det. Ja, men då ska jag göra en... Det var det första franska jag lärde mig. Vad betyder kish? Hur får man fram strålkastaren på den då? Ska man inte köra på den? Ja visst, men vad fan. Det är två gånger om dagen. Det vet jag faktiskt inte. Hur man går fram. Jag tror att inte den är inkopplad. Nej. Och inte tutan heller. Jag tänkte att man skulle inte mörka någon gång. Det var en bra maskin.